öppnar jag det förseglade brevet. Tjock. Sörgon har lämnats. Oj. Oj. Och ni har utkämpat er sista grannfejd. Va? Jaha. På er granngård finns bara 5 höns kvar och en hel del utrustning. Malen. Storbonden ska utse 4 personer som kan ta tillvara de saker som kan användas och nyttjas på Norra Brandstorps gård. Efter detta besök kommer gården Södra Brandstorp att bommas igen. Välj väl och ta vara på möjligheten att öka på förråden. Vi måste få hit viltkålen. Vi måste få hit... Men jag måste rensa landet. Ja, potatisen. Jag tycker inte att någon egentligen blev särskilt exalterad när de läste brevet. Det första alla tänkte på var malen och mjölet. Men direkt så började ju starka spekulationer om vad som kunde vänta där borta. Det kan lätt bli en tävling när vi kommer dit. Ja, jag tror också det. Alltså, vi kan inte komma tillbaka, vi som blev skickade. Åh fan. Ja, det är ju med största sannolikhet någon form av tävling som kommer ske. Men samtidigt så står det också i brevet att ni har gjort er sista grannfejd. Men det betyder ju ingenting här. Det kan lika väl vara att vi har gjort vår sista grannfejd, men det här är väl vår första dubbelutslagstävling. Ja.